Nu säger jag välkommen till Lisa Nilsson och Håkan Hellström. Välkomna hit. Tack. Lisa, du var med på Mosebacke tillsammans med ett gäng som vi inte sett dig tillsammans med tidigare. Ja, igår hade jag konsert på Mosebacke med en trio från Brasilien som jag lärde känna när jag bodde där förra året. 5-6 månader. Ja, det var ganska lång tid och lärde känna musiken. Vad är det som är så speciellt med musiken, tycker du? Alltså det finns ju olika aspekter. Dels är det med rytmen och så, den här inspirerande urkraften som härstammar från Afrika och hur den har utvecklats genom olika fusioner i Brasilien. Och sen är det för mig mycket att jag mötte en slags allvarsam poesi och passionerad poesi som jag tycker stämmer med Sverige och ett allvar som vi har. Som jag tycker jag kunde hitta ett möte i och började därför översätta och försvenska. Eller hitta möten. Men som Tob och Cornelis var ju där och lånade. Jag menar, det är mycket vi tror är svenskt som egentligen kommer från Latinamerika. Och du har ju också varit där, Håkan, och låtit dig inspireras och blivit så gott som kär, om jag förstår saken rätt, till Gilberto Gil. Ja. Varför? Det är inte svårt. Nej, precis. Jag var där jag kom för några år sedan och var på en konsert med Gilberto då. Och det var, den stora grejen var liksom att det var det som var så förvånande var att det var sån generationsblandning liksom. Det var mest publiken, liksom. Ja, det var mest fascinerande. Ja, det var mest unga människor liksom, både så här glidare och tuffingar med äldre, men mest ungdomar faktiskt. Och så kom den här 60-50 någonting åringen in på scenen och folk kunde vända textrad och sådär. Vilket jäkla liv måste varit. Ja, det var en enorm grej alltså. Då kan man inte låta bli att ryckas med. Nej, verkligen inte. Det var en kick. Tack för att ni var här och berättade. Tack. För alla er som inte har samma superkoll på Gilberto Gil som våra brasilienälskare här i studion. Möt kvällens första pristagare som säkert är världens enda minister med dreadlocks och över 60 plattor i bagaget. Älskad och folkkär i Brasilien, samtidigt en artist som spelat sig igenom all världens musikstilar från bita samba till global pop och skapat en helt egen musik som går hem hos alla generationer. Música é símbolo da totalidade da minha comunicação com o mundo. A música, com a música eu sinto a totalidade do diálogo entre o mundo e eu e o mundo. Det som gör Gil så speciell är att han smält samman den traditionella brasilianska musikens rytmer med de nya stilar som erövrat världen. E apesar de eu ser muito variado, muito plural, na minha música, a base dela também é uma só. É uma base africana. Just de afrikanska rötterna är särskilt starka i Gils hemstad Salvador i nordöstra Brasilien. Här finns en lång och betydelsefull musikalisk tradition. Tidigt visste Gil att han ville bli artist. Dragspel blev hans första instrument fram till tonåren då gitarren tog över. Gil var med och skapade Tropicália, en radikal musikalisk och politisk rörelse som blev hans stora genombrott på 60-talet. Tropicália fick ett enormt genomslag, men det politiska budskapet blev till slut för mycket för den militärjunta som då styrde landet. Gil hamnade i fängelse och tvingades sen i exil till London. We got into some trouble. That was why I had to leave Brazil and stay in England for a while now. But then in 72 things started to smooth again, to be cool down again. Then I came back. Sen 70-talet har Gilberto Gil turnerat flitigt. Han har uppträtt på scen och gjort inspelningar med andra världsartister som Sting, Jimmy Cliff och Stevie Wonder. Sen 2 år tillbaka är Gilberto Gil kulturminister. Ett jobb han tog på villkoret att han kunde fortsätta som artist på helgerna. Uppdraget är att demokratisera kulturen i Brasilien. Bland annat har han blivit en frontfigur i den kontroversiella diskussionen om upphovsrätt till musik. Há uma luta hoje entre os criadores e os que querem proteger os interesses de negócios. É um conflito que vai ser definido pelo tempo. Eu espero que a liberdade de compartilhamento prevaleça. Quero ouvir! Antônio Carlos Jobim. Se eu não tivesse sido músico, eu tenho a impressão que eu estaria em débito, em déficit com a minha própria vida. A música foi inevitável para mim, eu não pude evitar. Antônio Carlos Jobim. When Mr. Gil was released from prison, he was forced to leave Brazil for England. But before he left his beloved country, he held a concert in Salvador and sang the beautiful farewell song, Aquele Abraço. Here now to perform Gil's tribute to Rio de Janeiro, please welcome Lisa Nilsson and Simone Moreno. Janeiro continua lindo. O Rio de Janeiro continua sendo. O Rio de Janeiro, fevereiro, março. Alô, alô, realengo. Aquele abraço. Alô, torcida do Flamengo. Aquele abraço. Alô, alô, realengo. Aquele abraço. Alô, torcida do Flamengo. Aquele abraço. Chacrinha continua balançando a pança e buzinando a voz, comandando a massa. E continua dando as ordens do terreiro. Alô, alô, seu Chacrinha, velho terreiro. Alô, alô, Terezinha, velho palhaço. Alô, alô, seu Chacrinha, velho palhaço. Alô, alô, Terezinha, aquele abraço. Alô, moça da favela, aquele abraço. Todo mundo da Portela, aquele abraço. Todo mês de fevereiro, aquele abraço. Alô, banda de Ipanema, aquele abraço. Meu caminho pelo mundo, eu mesmo traço. A Bahia já me deu régua e compasso. E quem sabe de mim sou eu. Alô, alô, realengo, aquele abraço. Alô, torcida do Flamengo, aquele abraço. Alô, alô, realengo, aquele abraço. Alô, torcida do Flamengo, aquele abraço. Chacrinha continua balançando a pança e buzinando a voz, comandando a massa, a massa, a massa. E continua dando as ordens no terreiro. Alô, alô, seu Chacrinha. Alô, alô, Terezinha, Rio de Janeiro. Alô, alô, seu Chacrinha, velho palhaço. Alô, alô, Terezinha, aquele abraço. Alô, moça da favela, aquele abraço. Todo mundo da Portela, aquele abraço. Todo mês de fevereiro, aquele passo. Alô, banda de Ipanema. Alô, alô, Ipanema, aquele abraço. Meu caminho pelo mundo, eu mesmo. In 1980, Gilberto Gil teamed up with one of the world's greatest reggae stars, Jimmy Cliff. Together, they toured Brazil and produced a cover version of Bob Marley's No Woman, No Cry that climbed the Brazilian charts up to #1 and sold platinum. It is a great honor to introduce the presenter of the award committee's citation for Mr. Gil. Please welcome Jamaican singer and songwriter, Mr. Jimmy Cliff. Thank you very much. It is a wonderful pleasure to be here. The Polar Music Prize for 2005 is being awarded to the Brazilian composer, musician, and singer Gilberto Gil for his unflinching creative engagement in bringing to the world the heart and soul of the rich music of Brazil. A unique composer, powered by immense talent and curiosity. A unique musical ambassador, powered by firm cultural conviction. Will Mr. Gilberto Gil please enter the stage and receive the prize from His Majesty the King.